Vi har tränat det här i 110 års tid. Det är valbåset, det är pappret och pennan. Och så har vi rättigheter att göra vårt eget beslut. Finland är en enastående success story. Det beror på att vi är flitiga, vi arbetar tillsammans och vi har rättighet att säga vår åsikt. Vi får ge vår röst. Finland har världens bästa valsystem. Fundera, varför?